neighbor and stuff like. Så kom hit snart igen. Ja, det skulle vara kul. Kan ta ut en bra bild. Coolt. Fick vi. Vilken adrenalinkick. Ja, verkligen. Häftigt. Nu kommer han. Mat. Ja, för fan. Låt gå. Han kommer igen. Ja, då har vi ett guldläge att stå där uppe. Ja, fan, det är många hästkall. Det här var inte dumt, va? Nej. Stå uppe är klar för det. Men samtidigt, det är svårt att stå.